Good morning, ny vlogg. Jag fick ett ryck. Våra badrumsskåp är kaos. Alltså kaos. Så jag tänker att vi måste nu ändra om hyllplanen. Men det kan man tydligen inte göra om man inte drar ut själva dörren. Tack Vilja. Andreas ska strax jobba. Så jag tänker att det här kallar för mitt mission of the day. För att det är grejer överallt. Det här skåpet har man ju tänkt på x antal gånger i sitt liv. Men sen ska jag få göra en ny tandborste. Då får jag inte ens in tandborsten för att det är liksom... Hyllplanen är för låga. Så nu kände jag, nej, nu får jag panik här. Så nu gör vi någonting åt det. Här har vi en skräppåse. Och Andreas ska strax till jobbet som sagt. Och vi är hemma för helg. Jag är fortfarande lite småförkyld. Men jag har manifesterat att det sista dagen jag är förkyld. Igår manifesterade jag det. Så här ser det ut nu. Tanken är ju att den här ska höjas. Där behöver inte vara så mycket utrymme. Det kan, den här måste höjas i alla fall så jag kan få plats med min tandborste där. Där tycker jag att den borde bli bra. Hallå? För där borde jag kunna få upp mina parfymer utan att någon slår i. Jajamän. Gud så bra. Jag vill ta i ståendes här, men jag har inget stativ till er. Wow. Det där skåpet och det där skåpet är en annan historia. Nu är det bara detta skåpet som är våran historia här. Så här får hyllplanen se ut. Så här har vi parfymer. Här kommer jag ha lite mediciner, tops och så vidare. Tandborstar. Ja, Andreas. Så här blev det. Lite andra mediciner och sånt som behövs ibland. Lite eksemkräm. Lite gott och blandat. Här har mina parfymer, lite sminkgrejer. Och så får det vara. Det blir inte roligare än så. Sen ska vi sätta på den igen då. Barnen gör vår armband. Så de har tagit fram alla färger de har i pärlväg. Jag har precis gjort min hudvårdsrutin. Nej, påbörjat. Först tar jag den här mot min periodermatit. Är dålig på att använda den just nu. Och det märker jag för att då kommer min upp direkt. Och sen så har jag det här just nu som ett serum. Vichy Mineral 89. Tycker den är bra. Serum är någonting jag måste ha på vintern. Men jag har inte så här märkt att något serum är mycket bättre än andra. Typ snigelserumet tyckte jag var bra. Men jag tycker att den här är exakt samma grej. Så att jag har inte valt att köpa om snigelserumet. Också för att det är snigel. Den här är ett måste för mig. Kikaplast. Ett ganska bra lager kör jag på den. Jag har fått såna riktiga finnar. Jag går ju på minipiller nu igen, va? För att försöka bli av med min ägglossning. Jag vet inte. Jag har ju konstant mens istället. Ja, jag vet att jag har gått på de här innan och de har inte funkat. Så vi ska prova. Det är en lång historia. Skit i det. Men jag får ju såna extrema akneproblem då. Jag kan inte ens visa med min rygg och axel. It hurts. Okej. Musikaplast har jag i alla fall i hela ansiktet. Och... Som sagt, jag märker inte av någon jätteskillnad på ett serum som är så här wow. Utan jag märker av om jag inte har ett serum. Så kan vi säga. Den här är i alla fall ett jättemåste. Har jag inte den hemma så min hud krackelerar. Fick ett pressutskick från Mantle. Och det här är deras The Rich Cream. Den är dyr. Har ni inte testat denna och vill lägga pengar på någonting. Alltså, use this one. Dock, den har ju sån här CBD. Cannabis, chauffräsi, ni vet. Ni fattar, det är ju inte kanna, ja, men ni fattar. Jag kan ju inte, CBD, det är ju någon tjomme som finns i skiten också. Den luktar lite. Den här, vet ni hur, ja men typ sådana här doftljus som man köper för att få bort mygg på sommaren. Lite sådär örtigt/citronigt ska det lukta, men jag tycker inte riktigt luktar citrus. Så luktar denna, så den här hade jag lite problem med i början, men jag tycker att nu har jag vant mig vid den. Lite sådär hashis. Men den här är fet. Här är falla torrisen skulle jag vilja säga då. Men den blir liksom, den går in i huden och ger ett fantastiskt glow väldigt fort. Den liksom, den ger lyster, den är fet men går in i huden och blir liksom inte som ett lager som en del andra blir. Jag förstår för den heter Rich Cream för att man måste vara rich för att köpa den, nummer ett. Men nummer två, nej alltså den här kommer jag köpa om. Är det någon peng jag kommer lägga på hudvårdsväg så är det absolut denna nu när det är kallt och varmt och blött och kallt och fuktigt och torrt. Hur mycket snor kan människa producera också? Snyter sönder min hjärna.
Nu har jag blivit extra rädd för att jag snyter mig hela tiden. Men alltså tips. Jag kan länka alla produkter där nere. Den är magisk. Alltså jag har fått smörja in hela fejan här. Nu massa tjockt lager för att det svider. För att jag snyter mig så. Så här blev mitt lilla hallonaktiga grej. Som jag försökte göra förra vloggen. Så här ser ni på insidan. Men jag hade kanske velat ha det lite mer utspritt av de här. Men alltså man lär sig, men ändå lite cute eller? Jag kan inte bestämma mig. Jag hade egentligen velat ha den rund, men nu var inte den skålen och så. Så jag tänker typ så här. Det bara ska vara en inredningsdetalj liksom. Jag vet inte ens om jag tänkte att jag ska ha lampa. Men det matchar ganska bra då, i och med att jag körde samma färgkombo-ish. Där. Och då är ändå det sprayfärg och det är akrylvanlig färg. Jag har ju lagt upp en TikTok-video och Instagram-video när jag fixar Viljas hår. Alla tyckte det var jättefint ju. Och det är jättefint. Dock väldigt trasslig nu, Viljas. Jag måste verkligen borsta det. Det är så sjukt för att jag klippte typ en sån här bit innan sommaren. Så. Hon har ju den här, alltså det är ju ner till höften på henne. Det är galet. Det är galet hår, Vilja. Gud, alltså det svider sönder mina sys nu. Jag har även sprayat en annan grej där ute. Det är mycket spray nu. Mycket hobby-spray. Tjena, tjena. Jo, det var det jag skulle säga. Jag köpt från typ... Vad köpte jag från? Temu, kanske? Jag har ingen aning. De här, nu har jag inte batteri i dem. Man klickar och det är jättebra lampor. Så de har jag lagt i nu den svampen. Och så ingick det 3 stycken och så en fjärrkontroll. Så då kan jag liksom lägga dem 3 olika lampor eller något som jag har gjort. Och sen sätta på dem med en timer och en fjärrkontroll, vilket är gött. Se om det kommer märkas något. Nu ligger den liksom längst ner i botten där. Så. Mycket trevligt på kvällen. Men sen är frågan om jag ska ha en i den. Den kan jag ju också. Men så är gött. Och sen ska man till och med dimra och allt möjligt. Sen är jag lite inne på typ om man ska spraya på utsidan har jag tänkt. Kanske lite roligare någon gång. Den här typ som redan ändå har typ så här 2 lager med glas kan vara roligare på utsidan. Men jag gillar liksom färgkombon från rosa, orange och gult. Vi har bakat lite Nutella-kakor. Kolla mamma, han har sen är ju... Han har kvar nu. Ja, för han ser den till Vilja då. Mina bihålor kill me. Alltså det är ju... Jag har liksom ont i ögonkäkarna och tänderna. För att det är sånt tryck antagen här. Skitsamma. Här är kakor. Resultatet är inte så fagert. Men det kanske blir goda kakor. Tänker jag. Smeten var god i alla fall. Kanoners. Ska jag försöka medla här mellan dessa 2. Ungefär så känner jag mig som jag ser ut. Jag har faktiskt sovit en stund för att jag fick sån migrän. Jag ser min sons cykel men jag ser ingen familj. Andreas och de var ute innan men jag antar att de är ute och cyklar någonstans. För jag ser att cykeln är hos grannen. Vi bakade de här Nutella-kakorna innan. Barnen var ju med bakade så det blev inte så bra med formerna va? Och sen är frågan hur de är. Ser det ut? Mm. Jag tror att jag skulle ta en tunnare. Vi gjorde bara klickar och la ut. Jag tänkte att jag skulle flytta ut mer, men gjorde inte jag. Så de är knapriga på utsidan. De är sega på insidan så det är nice. Men jag tycker att de är lite för torra på utsidan. Jag läste igår att äter man viss ADHD-medicin och sånt. Eller typ blodförtunnande eller blodtrycksmedicin och P-piller. Så ska man inte äta, vad heter den, pomelo. Och andra citrusfrukter som grapefruit och sådana grejer. Är det någon som kan... Jag försökte googla på detta igår men hittade bara jättelite forskning på detta. Är det någon annan som har hört det? Typ om man går på antidepressiva och sånt ska man inte heller äta det. Jag bara, va? Jag trycker i mig C-vitaminbrustabletter om dagligen. Så kan jag inte äta C-vitamin, det kan. Eller vad är grejen? Friterade vietnamesiska bollar. Oj. Wow. Jag bara köpt lite mer glas. Kolla inte det Andreas, det är ingen fara. Jag har bara en ny hobby här. Det har ändå gått 2 veckor nu. Här lite mer glasgrejer. Jag har sprayat. Jag har sprayat den här. Men jag vet inte om jag skulle vilja typ ha den på utsidan färgen. Jag vet inte.
Jag har i alla fall köpt lite grejer från Temu. Det här är snöbollsgrejer. Men jag har tänkt att det är ankor och sånt. Och jag har tänkt att jag ska göra ris med det. För barnen äter inte ris. Och då tänkte jag, shit vad kul. Mina lampor, till mina lampor. Ett par gröna örhängen. Dessa. Två stycken sushipinnar till barnen. För de har börjat gilla sushi. Sen köpte jag ju lite olika grejer för att spraya då. Bland annat detta fatet. Gud vad fint tänkte jag. Jag kan inte bestämma mig. Det här kan ju vara en trevlig grej. Men här tror jag att jag behöver liksom spraya på utsidan. Men nu är det så här, jag vet inte, jag vill ha färgkombon. Jag är väldigt inne på att jag ska göra randigt här. Och då är frågan om jag ska faktiskt prova att göra på utsidan. För att se om det... Jag har ju tänkt att jag bara ska på insidan hela tiden, men utsidan kanske kan vara nice. Jag vet inte, vad tror ni? Det här fatet också. Som man ska ha som en svamplampsskärm. Så jag kommer ju snart dela ut alla mina såna här när jag ska hålla på med detta. Eller så får jag göra något annat med det. Jag vet inte. Jag jobbar med impuls här nu. Min medicin hjälper mig inte med impuls just nu. Andreas fyller ju år om 4 dagar också. Jag har köpt strumpor, keps, alltså träningsstrumpor, träningskeps. Som han ska löpa. Han ska löpa Göteborgsvarvet. Och sen har jag köpt faktiskt sån här, ni vet, bathtub, vad heter det? Isbad grej som man har så här liksom på baksidan. Vet inte om det är en hit eller inte. Och sen har jag köpt en t-shirt som jag önskat skulle hinna komma. Men den hinner nog inte komma, så det får bli en liten efter surprise till honom, tror jag. Nu får vi se om det där blir bra, för nu får det torka. Sen tänker jag att vi tejpar. Klockan är 8. Kidsen har somnat. Jag provar att göra såna här ränder då på mina lampor. Färgen lossnade när jag hade tejp på. Och jag hade inte batteri, så att jag kunde inte filma det. Så jag låter det torka jättemycket nu, så får vi se om jag kan göra. För jag har ju köpt några varianter, så man får ju prova lite olika, va? Jag fick cravings på den här helt plötsligt. Sour cream and onion. Fin crisp. Bra. Allting står där ute nu. Hur mycket sprayflaskor som helst. Andreas klipper håret. Lite längre. Jag går in mina små alster. Sprayar om den helt vit. Och så... Men liksom jag ser redan här att det försvinner liksom färg. Det är därför man köper insidan. Men det blir också fel när man ska köra tejp. Här då blev det ju bra. Men så att jag tar bort tejpen efter jag har gjort vita, så följde den ju med. Och så blev det en för stor vit där. Så att i alla fall var färgkombon är nice. Men går den här färgen bort av tejpen? Jag tycker det är konstigt att den ska gå bort av sina tejp. När jag inte ens ska få bort den i vatten. Men då vet jag ju det på Runes bilgrejen. Kan jag ju bara dra bort allting med tejp. Så allt bara sticker iväg här. Jag kan inte få bort skiten med vatten. Alltså kolla, då bara får mig sätta en tejp här. Sprayat lila till exempel. Sätter jag bara den tejpen. Amen. Hallå? Jag sätter den här. Sjukt. I och med att jag inte tyckte du var med Runes billoggan där, så kanske jag kan. Och då är frågan hur jag ska göra för att få raka linjer. Insidan är lite annat material, så frågan är liksom om det är för att jag är på utsidan och gör det. Så, och så provar vi dra. Ja, där försvann. Allt jag vill ha i mitt liv är ränder, hörni. Pila bort snart. Och det är inte så att inte har torkat liksom, det har varit i tork nu i en 2-3 minuters färg. Det jag tog nu som var vanlig vit färg. Och den har torkat i 3 timmar nu. Ny idé, nu har jag tejpat insidan på glaset. Jag tänker att jag ska färga allting vitt först och sen tar jag bort en i taget och sprayar
färg. Men Andreas kom på kanske en grej, vad som är grejen. Alltså det kan ju vara att jag har varit ute och det var kallt. För helt plötsligt så kunde jag inte pila av mer på den där med skinnet. Och det är väl för att det kanske blivit för varmt nu så det är liksom härdat nu. Så att, är det så att jag, det är liksom där ändarna går. För att jag har varit ute, det är fortfarande fuktigt och kallt. Och när jag tar tejp så fastnar det inte. Eller så fastnar allt. Men om jag skulle låta det vara inne ett tag så hade det typ härdat. Jag har två stycken glas för det då. I alla fall börjar jag tejpa de här. Och jag låter den vara till imorgon. Jag tänker inte pilla med det mer. Alltså jag har sån sjuk akne just nu. Ni kommer säga, det är inte akne. Jag har sjuka finnar. Och det är så ont. Jag lever. Och det är bra. Tralalalala. Det här med minipiller. Bullshit just nu för att det funkar absolut inte. Och sen har man ju så här försökt trycka den här bullen då. För jag kan inte hålla mig. Och den har jag också försökt trycka. Ska jag hudvårdsrutin här. Badda lite här då med lite produkter för att försöka minska problemet. Sen ska jag sätta på det här. Det är ett från Bioderma Sebium Gel Cream Anti-Imperfections blablabla. Tar det ibland på finnar. Så jättebult. Vad står det? Anti-blemish. High tolerance, high gel cream, acne pronounced skin. Nu ska jag och Andreas berätta en hemlighet. Ja. Det här blir ju suveränt. Alla kommer tro att vi väntar barn. Det gör vi inte. Nej. Vi ska gifta oss. Vi har bestämt att vi ska gifta oss nästa år. Mm. Ja, så vi har bestämt att vi ska gifta oss. Häng med på våran resa. Alltså fy fan vad mycket. Bra vinkel. Finnar. Det blir succé Andreas. Så häng med på våran bröllopscontents vloggar som kommer komma nu. Vi har lite fixa med. Och vi har lite fixa med. Men det fixar vi. Det här bland annat. Du behöver inte bli fixad. Nej, jag är redan snygg. Du är snygg som du är. Det är annat med dig. Nej. Men det vi har tid. Jag är sexig. Vi ska gifta oss. Bröllopscontent kanske så småningom. Nu är bröllopet nästa år. Men nu har vi bokat datum. Och ja. Jag är fan skittaggad. Det blir skitkul. Spännande, läskigt. Asläskigt. Asmycket att tänka på. Okej, tack för att ni kollade på vloggen. Vi ses nästa vlogg. Hej då.